Okej. Detta är då en preview till Kullen 2012. Jag och Raymond, som nu håller i kameran, ja, har suttit hemma hos Raymond och haft warm-up med Justin Bieber. Absolut värsta warm-up du kan tänka dig. Men vi är på väg. Vi är på väg till tåget. Jävligt tung väska. Det är 21-22 grader här i Bergen. Tåget går om cirka 25 minuter, tror jag. Åh, fy fan vad tungt. Ja, okej. En halvtimme. Jag måste äta någonting. Och ha en öl till. Yes. Ses snart. Pausa. Vi hade en bra fredag igår, ungefär 500 människor. Mycket dans, mycket skrik, mycket tjohej. Jävligt trött idag. Lite besviken på alla som inte kom till Röda Sand utan åkte till Öland istället. Ah, hallå. I alla fall, lördag, så här ser det ut nu. Som ni ser så är det enda som fattas folket. Jag tog det jävligt lugnt idag. Inte stressat någonting. Hade ljudcheck och dips höll på att falla av stolen där uppe.
Ja, kom hit för fan. I make the beat that go boom, baby. In every room, we rock the bass, bass, boom. Directly in your face, bass, boom. We rock the bass, bass, boom. Chick, chick, chick your mic. Facebook, and now you're going to die.